Februari 2011 firar jag 10 år som äventyrare. Och då åker jag ut på en landsomfattande turné och föreläser om det bästa utav mina äventyr. Och det kommer vara allt ifrån 10 stycken 8000 meters expeditioner. Allt från K2 Mount Everest till hur det börjar Daulagiri. Sen också Antarktis och Mongoliet med mera. Men framförallt så kommer jag prata om hur du drömmer, planerar för att kunna göra dina äventyr. Så välkommen och häng med i februari. Toppen av Mount Everest.